Vilken fantastisk inledning på en fantastisk kväll. Hej och hjärtligt välkomna hit till Växjö Teater idag. Där vi tillsammans ska förena nytta med nöje. Jag tycker vi ger dem en extra varm applåd. Lena Müller och Maria Ingmarsson. Det är ju så här, Kenneth Karlsson, han fick en idé, 2011 tror jag det var. Ett hand-i-hand-projekt där han skulle hjälpa barn. Tillsammans med Jocke Wikström så startade de ett projekt och drog igång det för att hjälpa barn som hade lite problem. Nu utökade man det här projektet lite för att hjälpa ensamkommande flyktingbarn som kommer hit. Jag läste i Aftonbladet idag att bara igår kom det 500 stycken. Det är klart att vi ska vara med och hjälpa dem. Men ikväll gör vi det på ett fantastiskt fint sätt. Vi gör så här. Tillsammans med alla fantastiskt fina musiker och artister vi har här. Och ni får nytta av det genom musiken. Samtidigt som att pengarna går oavkortat till hand-i-hand-projektet. Genom Kenneth Karlsson. Hörrni, ni som har köpt programblad. Kan ni vifta med dem lite? Får jag se? Det är så här att det är en utlottning. Jag har en hemlig låda här bakom nämligen. Den är värd 6200 kronor. Och då säger jag så här. Ni som inte har köpt programblad kan göra det i pausen. För det är så här. I lådan så finns det ett julbord på Evedals värdshus. Ansiktsbehandling på Salong Minova. Shopping på Grand Samarkand. Bubbel och fina glas. Det kan vara hur mycket som helst. Titta vilken stor låda det är. Så här. Och sen är det då fåtölj. Med pall från Skapa, inte från i Alvesta. Så ni har chansen. Se det inte bara som ett programblad. Se det som en lott också. Vad ni kan vinna. Välkomna på scenen mina vänner. Jag ska släppa fram mor och dotter. Johanna och Frida. Varsågoda. Jag hörde om en flicka som förlorade sin far, om hur hon hade gråtit flera veckor, flera dagar. Jag hörde om en pojke som försvann i Göteborg, och hur man känner stor. Jag träffade en kvinna som blev plågad av sin man. Jag lovade att hjälpa, jag ska göra vad jag kan. Jag hörde om en farbror som blev slagen igår kväll. Som satt fast i någon sekt. Han hade ingen livslust och hans vilja var helt knäckt. Jag ringde till en pappa, han tänkte lägga av.
hamna hos en människa för att fråga hur hon mår. Hon var så väldigt sliten, inte sovit på ett år. Jag såg en liten gosse som blev retad för sin färg. Under samma himmel, under samma himmel, hon är kommer alldeles strax få se mer av Frida här på scenen. Men Hon är blå heter den här låten, och jag tror det är så här att vi har kompositören ute i salongen här. Magnus Hördegård, är det så? Ja. Ja, res dig upp. Ge en extra applåd till Magnus Hördegård och hans fru. Och säga tack så hemskt mycket till dig. Fantastiskt fin låt. Nu ska vi släppa in Sven-Johan Blad på scenen. Mannen som jag delat intresse med, han har nämligen spelat blues, fast han har hållit på lite längre än jag. Han har hållit på i 17 år med bluesen. Nu är han helt själv med gitarren. Han har varit med om väldigt mycket. Han har bland annat varit för att spelat där han inte fick betalt när han åkte hem. Kassören hade dratt med pengarna, visst var det så? Jajamensan. Så då fick de åka gratis hem den kvällen, eller på att säga, utan betalning. Jag lämnar ordet fritt och framförallt ljudet till dig, Sven-Johan Blad. För inte så väldigt många år sedan, i varje fall inte på lång sikt, så var det ungefär 1,5 miljon människor som lämnade det här landet. Som så att säga flydde. Flydde från dåliga liv i misär. För att via en strapatsfull, hård resa över svåra vatten komma till andra länder för att där kunna börja ett nytt liv. De blev mottagna där så de kunde börja ett nytt, bättre liv. Idag är det andra som behöver bli mottagna här. Jag ska spela en visa, eller kanske berätta den här resan med en visa som gjordes på den tiden när utvandringen var från Sverige. Men egentligen är den lika aktuell idag, för den handlar om sorgen att behöva lämna allt för att om möjligt kunna hitta något bättre. Vi sålde våra hemman. Thank you.
Ursäkta mig, det är något galet som tjuter, det måste vi fixa. Thank you.
Tack ska du ha. När jag var 16 år gammal så hörde jag för första gången i mitt liv skivan Jazz på svenska med Jan Johansson och Georg Riedel. Den tog mig med storm. Jag blev helt hänförd av den skivan. Jag kunde inte begripa att något kunde vara så bra som den är. Idag, snart 40 år senare, är jag lika hänförd. Första låten på den skivan, en klassiker, kom att bli som helig för mig. Jag tyckte att ingen annan fick röra den. Ingen annan fick göra den låten. För de hade gjort det gudomliga, det ultimata. Men i somras, bland fåglarnas kvitter, så hände någonting. Så fick mig börja tänka på ett annat sätt. Och jag till och med vågade börja spela den här låten själv. Och när jag gjorde det så insåg jag att de spelar blues. Och då blev jag taggad. För det tycker jag att det kunde ju jag spela. Det kan ju jag spela. Så jag blev taggad och järvare. Och kanske är jag dumdristig nu när jag ger mig på att spela Visa från Utanmyra. Thank you.
Tack så hjärtligt. Tack ska ni ha. Tack för mig. Sven-Johan Blad, som var med och vann Scandinavian Blues Contest 2005 med sitt band Red and Blue. Nu välkomnar vi in på scenen gänget igen, som med bland annat Frida Roth. Vi ska nu få höra henne helt själv, utan mamma. Det måste vara fantastiskt att få dela sitt intresse ihop med sin mamma så här, är det inte så? Det är rätt fint, ja. Jag kan tänka mig det. Frida har ju en anor tillbaka. Bland annat farfar fanns ju med på denna scenen här i många, många år genom Växjös revy. Men jag hälsar välkomna Frida Roth, Per Sjödin, Jocke Wikström, Fredrik Eideskog och Fabian Wollin. Varsågoda! Somewhere
apples smell like lemon drops. Away above the chimney tops, that's where you found me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Birds, they fly over the rainbow. Why? They know I can't die. If happy little bluebirds fly beyond the rainbow, why? Oh, why can't I? Tack så jättemycket. Snälla, ge henne en extra applåd. Frida Roth Sandberg. Endast 15 år gammal. Sist jag såg henne, det var här på West Side Story när ungdomarna satte upp sin egen musikal här. Nu byggs scenen om. Nu står jag på sladd, förlåt. Nu byggs scenen om igen. Det kommer ett gäng härliga tjejer här nu. Showstoppers. Hanna Forsell, Bäckstrand, Ingrid Andrén, Lone Backen-Pilnes, Susanne Pettersson och Alexandra Forsell. Damerna som började på Leo en gång i tid. Varsågoda. Careful watch of my brother's soul. And should the sky be filled with fire and smoke, keep careful watch of Darren's son. This is to end in fire, then we should all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by, then we will. Watch the flames burn up and on the mountainside. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollowing souls. I see fire blood in the breeze. And I hope that you remember me. Thank you.
trees I see fire, hollow in soul. Dance.
had a dream the other night that we only get one life. Woke me up right after two, stayed awake and stared at you so I wouldn't lose my mind. And I had the week that came from hell, and yes, I know that you could tell. If I only die once, I wanna die with you. You got something I need. In this world full of people, there's one killing me. And if we only die once, I wanna die with you. Tänk vad vi får vara med mycket vackert här ikväll. Fantastisk skönsång. Nu hälsar jag Mattias Strömberg välkommen in på scenen. Han finns med i två olika uppsättningar här idag. Och han kommer börja med det egna projektet här nu. Mattias Strömstedt och band. Strömberg, sa Strömstedt. Förlåt. Ja, men det var ju nästan... Mattias Strömberg, man ser dig i ganska många olika projekt ibland. Ja, jag försöker vara om mig och kring mig. Ja. Jag har för mig att jag var ute på Evedal i somras där det var After Beach. Där After Beach, var det någon som var på After Beach i somras? Oh ja, det var en i alla fall. Då är ni välkomna tillbaka. Vi kör det i sommar igen, för det var ju sån succé där ju. Trevligt. Och då lovar vi då att vi får se mer av dig. Och de här projekten förmodar jag. Ja, fast där är jag mest arrangör. Där håller jag mig i bakgrunden. Men just nu är det egna låtar, och är det inte någonting med den egna singeln nu som är på gång här, eller? Jo, jag har ju fått förmånen att spela min nya singel som kom ut i söndags, som heter Bleeding. Två låtar från den ska jag spela för er. Och när jag skrev Bleeding så var texten tanken med det som har hänt nu i världen, men nu har ju det hänt, så den blev ju väldigt passande då. Framförallt den låten, den första låten vi ska börja med. Ibland är man väldigt rätt. Ja, jag hade lite röta där. Först Mattias och band, och sen Bobby Flips efter det. Varsågoda. Yes, ja. Nu blev det högt.
Jag ska presentera mitt fantastiska band som jag älskar att stå på scen med. Daniel Ruborg, Erik Jonsson, Christian Kvällstad, Justin Persson och Erik Ivarsson. Vi ska som sagt köra två låtar som nu ligger ute på Spotify. Så blir ni nyfikna och tycker det funkar så kan ni gå in och kolla. Sök ni bara på Mattias Strömberg eller Strömberg som den internationella stavningen är. Eller Strömstedt kan ni försöka på med nu då ju. Se vad ni kommer då. Ska vi se. All right, Bleeding. Freedom, yet so many chose not to. I have a feeling that we won't stop bleeding. Hard to believe that it is true. I guess different will lose. Have you ever found yourself in need? A little girl you could not feed. Have you ever been around a war with someone you adore? Have you ever run away at night? You'd rather live than stay and fight. Have you ever been around a war with someone that you love and adore? Sorrow because of all those who failed to look beyond. I still have the feeling that we won't stop bleeding. Our innocence is forever gone. Now I guess we were not their soul. Have you ever found yourself in need? A little girl you could not feed. Have you ever been around a war with someone you adore? Have you ever run away at night? You'd rather live than stay and fight. Have you ever been around a war with someone that you love? A little girl you could not fade. Had you ever been around a war with someone you adore? And have you ever run away at night? You'd rather live than stay and fight. Have you ever been around a war with someone that you love and adore? Kan höja gitarren lite i medhörningen där. Jag vill bara passa på att tacka min gode vän, min extra pappa Kenneth. Han står där bakom och trycker. Blir lite som en extra pappa inom musiken. Tack för att du ordnade det här. En stor applåd för Kenneth! Så är det. Yes, jag kör en egen låt till. Andra låten på singeln, den heter Take Me Home. An empty room until eternity, hollow walls to my infinity. It's too cold. The test of time will never let me go.
takes away all that I used to know. It's so cold, but I can hear all the silent cries from what used to be. Won't you please take me home to where the river meets the sea, to where I always wanted to be? Won't you please bring me home to where I can hear you breathe? Take me back to you and me. Empty shadows are still lingering, reminding me of everything that I love. Memories are roaming in my mind, glowing pictures of another time. My poor heart. But I can hear all the silent cries from what used to be, you and me. So won't you please take me home to where the river meets the sea, to where I always wanted to be. So won't you please bring me home to where I can hear you breathe? Take me back to you and me. Kul att spela för er. Nu vill man köra en hel konsert. Tusen tack! Nu står han kvar, han tyckte han tar scenen här nu. Men nu ska vi helt plötsligt gå på med vårt coverband här som heter Bobby Flips. Så vi presenterar Martin och Patrik här också. Vi ska börja med att svänga till det lite ordentligt för er här med en Beatles-låt som heter Come Together. Och ni får gärna klappa med och svänga loss. A grooving up slowly, got a Jojo eyeball, he won. Holy roller, he got head down or to his knees. I got to be a joker, he just do what he please. Shiny.
while he's got monkey finger, he shoots Coca-Cola. He said, I know you, and you know me. One thing I can tell you is you got to be free. Let's come together right now over me. He backed production, he got Walrus gone, but he's got old no sidebar. He's one spinal cracker, he got feet down below his knees. Hold you in his armchair, you can feel his disease. So let's come together right now over me. Så kul, härligt. Nu kommer min vackra sångfågel Justine in igen. Och då, ja, en applåd för Justine till kan vi få. Ja, det är bra. Vi tänkte så här, vad ska vi spela nu här? Vi skulle egentligen kört en annan, men sen tänkte vi, nej, vi kör den här för den är så stämningsfull och vacker. Vad sa du nu? Någon Strömstedt? Nej. Vi ska köra Coldplay. Fix You ska vi spela. Sen tackar Bobble Tits och säg. When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you just can't sleep. You're stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. When you lose something you just can't replace. You know you love someone but it goes to waste. Could it be worse? Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. When it's high up above or down below. When you're too in love just to let it all go. If you'll never try or never know. Know what you're worth.
lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Thank you. Ja, jag måste ju be om ursäkt. Jag råkade kalla honom för någon mindre viktig kompositör i detta sammanhanget. Men givetvis, Mattias Strömberg. Vid repetitionerna här idag så fick jag en ganska skön känsla när Gustav Lundgren kom in och satte sig här på scenen. Han satte sig där lite tillbaka lutat med gitarren och sen spelade han så där som en annan bara kan drömma om. Så att scenen håller på att byggas om för att Gustav Lundgren ska gå in och ge oss en stund. Men jag ber er nu, ni som inte har köpt programblad, gör det i pausen. För den lådan står ju här borta och det är dragning i andra halvlek av lådan som är värd 6 200 kronor. Så jag hälsar Gustav Lundgren välkommen in på scenen. Jo, jag sa jag hälsar Gustav Lundgren välkommen in på scenen. Om vi håller på lite till så kanske. Här kommer han, Gustav Lundgren. Thank you.
Att vara här. Jättekul att vara här. Fantastiskt på alla sätt att ni är här och gör det här tillsammans med oss. Och en fantastisk lokal som jag hoppas att vi får komma tillbaka till någon gång. Jag blev hit kallad för att spela själv eller och kanske spela med någon om det fanns någon. Och jag har spelat med massa folk från Växjö och jag frågade om någon av dem skulle vara med, men det skulle de inte vara för att de hade annat att göra. De hade viktigare saker för sig att göra kanske. Vad vet jag. Men jag frågade om det fanns någon gitarrist som kunde vara med och kompa, och det fanns det. Och jag kände inte honom förrän för några timmar sedan, men nu börjar jag känna honom. Han är fantastiskt bra, så att jag är väldigt tacksam att kunna presentera Per Sjödin. Vi ska spela en vals musette som är alltså en musikstil från Paris. Den här låten hittades på av Django Reinhardt för massor med år sedan. På 30-talet. Han spelade den här låten med två fingrar. Han var handikappad. Och det är jag också på sätt och vis som jag spelar vänsterhänt. Men jag gör ju det med fem fingrar, så att det kanske går lika bra. Vi får se. Här kommer en låt som heter Montagne Saint-Gervais. Sen blir det Kisspaus. Thank you.
Stig Dagerman, dagsedel. Den 21 i fjärde 1953. Flykten valde oss. Fågeln väljer flykten. Vi valde den inte. Flykten valde oss. Därför är vi här. Ni som ej blev valda, men ändå frihet äger. Hjälp oss att bära den tunga flykt vi bär. Bojan väljer foten. Vi valde att vandra. Natten var barmhärtig. Nu är vi här. Ni är för många. Kanske den frie, trygge säger. Kan vi bli för många som vet vad frihet är? Ingen väljer nöden. Vi valde den inte. Den valde oss på vägen. Och nu är vi här. Ni som ej blev valda. Vi som vet vad frihet väger. Hjälp oss att bära den frihet som vi bär. Thank you.
Ett stort tack till både Marilou och Jocke Wikström. Jag hade förmånen att åka och titta på Jocke och den konsert han hade inne i konserthuset då med Astor Piazzolla. Sen beror det på lite var man var någonstans. Om man var i Frankrike eller man var i Italien för att uttala det där rätt. Vad jag också fick höra här bakom scenen, det var faktiskt lite skvaller och lite nyheter. Det är att Jocke och Marilou kommer nu till våren att turnera runt lite tillsammans. En föreställning som Marilou har skrivit. Och sidekicken är då Jocke Wikström som ska förgylla med musik och alltihop. Så att det ser vi verkligen fram emot. Och det är snart där. Snart är det vår. Vi ska bara ha lite jul och lite nyår och så först. Hörrni, nu är det så här att det kom in tre tjejer på scenen här. Utopia. Tjejerna som är från AMB i Tingsryd. De vann, eller rättare sagt kom tvåa i Musik Direkt i våras. Priset då var en resa till Kroatien där de ska finnas med på Kroatiens motsvarighet till Musik Direkt. Jag hälsar de tre tjejerna välkomna. Thank you.
find you. Oh, the world is drowning dark. Greatest kingdoms falling down. Hey, guinea fellas, see carefully, mister. No mercy was shown in this fight. Hey, guinea fellas, see carefully, mister. No blood will be spilled from this night. Jinsson, Stina Olsson och Linnea Videll. Jag säger så här, kom ihåg vad ni såg dem först, för jag tror det är så här, vi kommer få se väldigt mycket av dem framöver. Så fantastiskt duktiga tjejer. Och vilken energi, va? Det ska byggas om på scenerna nu. Vi ska, det har tisslat och tasslat sitta här bakom scenen. Det kommer in ett helt gäng med tjejer nu. Det är dansgruppen Move It som ska komma in på scenen och ge oss lite glädje och energi. Det är så här att det är Emma Eriksson som har gjort koreografin. Och tjejerna, de är taggade till tusen. Jag frågade sig lite, är ni nervösa? Ja, det är väl lite faktiskt, tar de. Ja. Men jag lovar er, nu ger de allt. Varsågoda, dansgruppen Move It!
make it look like it's magic. 'Cause I see nobody, nobody but you, you, you. Never confused. Hey, I'm so used to being used. So I love when you call unexpected. 'Cause I hate when the moment's expected. I'll care for you, you, you. I'll care for you, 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 you. Yeah. You look when you hear his name. I see his picture up in your frame. And you refuse to admit you still miss him, but it's okay. You're a tower of strength when you're breaking down, but through the wall I can feel your cry. And when it's quiet, you're screaming inside, and I break as I hear you, loud as a bomb, wanting a shoulder to cry on. I hear you tumbling fast, here and now. You're afraid, don't you worry, I'll teach you to fly before you fall away. Välkomnar jag Kenneth Karlsson in på scenen. En stor applåd. Kenneth, jag bara undrar, var får du all din energi ifrån? Ja, om jag kunde svara på det. Var får du alla idéer ifrån? Ja, men jag är kreativ lite. Ja, jag vet det. Ge han en extra stor applåd. Fantastiskt. Kenneth är ju en man som tror att dygnet har mer än 24 timmar, tror jag. Och han har verkligen pusslat på ihop det här. Och ett fantastiskt uppbord med artister som han har plockat ihop här idag. Och han har ju plockat ihop den här fantastiska lådan också, där folk har skänkt för att vara med. Som ni nu då har chansen att vara med och vinna. Hur ska vi göra, Kenneth? Tycker du har alla lotterna där i nu ju? Alla numren på det. Och på, ute på programbladet står det uppe på där ju. Alla har förhoppningsvis mer än ett, eller några i alla fall, för att kunna vara med och vinna. Har du blandat om det? Ska du bara på första bänkrad gå ner här? Jag tror det är Björn som sitter ner, va? Ja, stämmer det. Då tar vi hjälp av Björn här. Ska vi se? Nej, nu ska vi se här nu. Kenneth tar med sig en lapp upp igen. Ja, Kenneth. Nu ska vi höra. Det är spännande. Tänk vi att en trumvevlar nu. Nej, det var ingen där. Nej, okej. Nej, då kör vi. 77. Nummer 77. Snälla. Nummer 77. 7-7. Vi ska se. Ser du någon där? Snälla, kom fram. Snälla, snälla, kom fram. Så ska vi se. Du får nog hjälpa till lite, Kenneth, kanske. Se här med trappor och grejer här. Här kommer en lycklig vinnare av allt detta fantastiskt fina som finns i lådan. Glas med bubbel och alltihop. Det är bra. Ge en stor applåd. Vill du komma upp här? Nu ska vi se. Kom upp till mig här på scenen.
Vänta lite, jag kanske kan komma fram här lite, ska vi se. Se om min sladd räcker här. Så kommer jag ner till dig istället här. Hej! Hej! Vad heter du? Maj-Britt Johansson, som är vinnare av det så här fantastiska paketet, nummer 77. Extra fint. Visst är det en härlig känsla att vara här idag? Ja, det är det. Hittills, vad tycker du har varit bäst? Kan man fråga det? Ja, det är mycket bra allsammans. Allsammans är fantastiskt fint, det håller jag med dig om. Det är som en enda stor firmafest-process som vi får vara delaktiga vid. Och Kenneths fantastiska engagemang tycker jag är roligt också. Jätteroligt, du är vinnare. Vi gör så här, Kenneth kommer med... Ja, men du behöver inte ta den just nu. Ja, nu lovar... Ja. Glas och bubbel, fällen är räddad och en skön fotöl. Tack så hemskt mycket. Jag tror, kan du bara hjälpa till lite där i trappan där, tror jag, så är vi överens om allt som händer. Gud, så roligt. Som sagt var, kvällen är långt ifrån slut. Och nu har vi då kommit tillbaka till Gustav Lundgren. Ja, jag tittar lite där. Välkommen. Som sagt var, med att tittade här på repetitionerna innan, så var det ungefär som att sitta hemma i soffan och man la upp benet sådär, sen spelade man gitarr på fel håll dessutom och alltihop. Bättre än många andra. Varsågoda, scenen är... Thank you.
Tack så hemskt mycket. Darn That Dream var det där som jag spelade in på skiva för massa år sedan. Men Johan Hörlén faktiskt som är här från stan. Vi har gjort massa saker ihop, han och jag. Bland annat varit i Syrien och spelat faktiskt tillsammans. Nu så ska vi spela en valsmusett till. Det här är alltså en musikstil från Paris som jag sa tidigare, som är förknippas med dragspel. Det är dragspelare som brukar spela den här musiken, och det är en dragspelare som har skrivit den här låten också. Men vi ska försöka spela den på gitarr, för det lyckades ju Django göra med bara två fingrar, så då måste vi också försöka igen här. Här kommer en låt som heter Indifference. Man blir så imponerad när man tänker då att det är inte många timmar sedan de träffades, de här bägge herrarna. Gustav Lundgren och Per Sjödin, de har övat lite och sen så bara låter som de hade känt varandra hela livet. Helt fantastiskt imponerande. Nu är det så här att hela scenen kommer fyllas med folk. Det är allt från gospelkör till musiker. Och Laila Adel. Bandet kommer från Rivierans guldgossar som just nu spelas inne på teatern här, eller på konserthuset. Och jag måste bara få säga detta. Väldigt många av de musikerna som finns här bakom
har eller har haft en koppling till Hovmantorpsrevyn. Jag måste bara få säga. Jon Stavet bland annat som regisserade under många år och som aktör började sin bana där. Jocke Wikström är verksam än idag i Hovmantorpsrevyn. Och Feffe som nu spelar på cash här bakom är ny i Hovmantorpsrevyn och kommer finnas med i orkestern från och med i år. Eller nästa år då. Så ni är hjärtligt välkomna att titta på den också, om man vill. Nu ska vi släppa... Ja, det vill man, sa Jocke. Självklart. Nu ska vi släppa in alla. Och det är så här att ni ser de här killarna som springer runt här och fixar och donar. Det är då Positrons Studios som ställer upp helt ideellt också idag. Liksom alla andra här på scenen ställer upp helt ideellt idag. Ge dem en stor applåd. Hej! Välkommen! Känns det bra? Det känns jättebra. God kväll! Här kommer hon. Hon ska nu förgylla en stund för er här på scenen. Och för oss, och kan säga det, det är sån glädje. Den som inte går hem med ett leende härifrån, den, ja, vet jag inte vad. Jag reflekterade innan förresten över musiken, eller ljudteknikernas roliga namn här förresten. Jag måste bara säga det. Frippe, Ludde, Joppe och Gustav. Laila, varsågod. Scenen är din. Tack snälla. Ni har det bra, hoppas jag. Det är så starka lampor som man inte riktigt ser er, men jag tror ni är där ute, inte sant? Ni sitter bra och ni mår bra. Har ni haft en trevlig kväll so far? Härligt, då fortsätter vi med det. Yes. Baby, see, I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy baby. But you walk around here like you wanna be someone else. Oh, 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 I know that you don't know it, but you're fine, so fine, fine, so fine. Oh, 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 boy, I'm gonna show. You are my treasure. You are my... Oh, baby!
You know you can make my wish come true if you let me treasure you, yeah. If you let me treasure you, ooh, ooh. You are my treasure, you are my treasure, you are my treasure. Say to you, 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 you are my treasure, you are my treasure, you are my treasure. Say to you and you and you and you, you, yeah. You are my treasure, you are my oh baby. Tusen tack snälla ni. Håll i applåden för dessa fantastiska grabbar. Det är ju aldrig fel med lite Bruno Mars, inte sant? Nu är det så här att jag fick den stora äran att komma med i Svensktoppen nästa. Och Halland tog sig i ett annat län, jag vet. Måste vara försiktig här nu. Jag är på eran hemmaplan. Halland lyckade ta sig till riksfinal, vilket var fantastiskt roligt. Och den låten tänkte jag sjunga för er ikväll, som heter Blame It All On You. One year together, coming to an end. For worse or better, just a joke again. Forget about it, go ahead and go. I live without it, you know. When I'm on top of the world, boy, I'm gonna blame it all on you. When I'm in love with a real man, I'm gonna blame it all on you. Because today you walk away, I'm glad to say I put the blame. Sorry, don't apologize. I'm in a hurry, so stick to your goodbyes. I'm celebrating, leaving you behind. Don't keep her waiting, I'm fine. When I'm on top of the world, boy, I'm gonna I'm lucky that it's over, and it's all your fault, all your fault. I'm happy that it's over, and it's all your fault, all your fault. When I'm on top of the world, boy, I'm gonna. Tusen tack, tusen tack. Nu är det så här, vi ska bjuda in lite fantastisk härliga körmedlemmar. Är vi redo i kulisserna? Varsågoda.
in trouble and you need some loving care. And nothing, no, nothing is going right. Just close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest night. Oh, you just call out my name, and you know wherever I am. Spring, summer, or fall, said all you got to do is call, and I'll be there. Yes, I will. You got a friend. You got a friend. If the sky above you grows dark and full of clouds, and that old north wind begins to blow, just keep your head together. Det är så jobbigt när mascaran börjar rinna in i ögonen och så. Det är jättejobbigt faktiskt. Det svider så konstigt. Fast vatten, fast mascara. Nej, falsk marknadsföring. Hörrni, det finns ju så många, många bra musikaler.
ofantligt många bra musikaler. Brukar ni gå och se musikaler? Ja. Har ni många, nu man önskar att man kunde prata lite så här, så, hur ser vi? Har ni många musikaler som kommer till stan? Ja. Det har ni. Vilken var den senaste? Förutom Guld Gossman. Vad trevligt. I wonder live it a very. Gud vad trevligt. Mycket bra. Hörrni, det finns ju så väldigt många bra musikaler och det här är en av mina absoluta favoriter. 2009-2010 fick jag spela Hairspray i Stockholm på Kina Teatern. Och bland annat så körde vi denna vackra, vackra gospel. Och vi får ju passa på nu när vi har de här väldigt begåvade människorna på scenen. Som, vad heter gospelkören ni kommer ifrån? Gospel on Cue. Den har ni varit och sett och hört flera gånger, inte sant? Ja, visst, precis, precis. Så ni känner majoriteten? Gud vad trevligt. Vad bra. Då kan det här gå precis hur som helst. Så det spelar ingen roll. Ni älskar det i alla fall. Nej då. Som sagt, vi tänkte att vi sjunger I Know Where I've Been ur musikalen Hairspray. Though the night is black as my skin, there's a light burning bright, showing me the way. 'Cause I know where I've been. There's a cry in the distance. It's a voice that comes from deep within. It's a cry asking why. I pray the answer's up ahead. But I know where I've been. There's a road we've been traveling. Lost so many on the way, but the riches will be plenty, worth the price. Yeah.
Tusen tack. En fantastisk låt och en fantastisk text. Väldigt passande, får jag säga. Och hörde man en del av texten så hem och googla. Så har ni en fantastisk, underbar text att läsa igenom. Hörrni, Steve Wonder, han är ju ganska begåvad, kan man väl säga. Hyfsat. Ja, inte sant. Så då känner jag så här, när man sätter ihop en repertoar och man får fria tyglar, eller tar fria tyglar, så är det ju så kul. För man får ju blanda ihop, och Steve är en av mina manliga husgudar. Och vi får ju inte helt enkelt bara så här, låta den här kvällen passera utan lite Stevie i teatern. Inte sant? Om ni känner för att ni vill resa på er och dansa lite, så är det helt okej. Killarna ska bara komma överens om vilken tonart vi spelar låten i också. Sen så är vi hemma. Sometimes when I get a thing, we were happy with the joy the day would bring. Sneaking out the back door to hang out with those hoodlum friends of mine. Yeah. Greeted at the back door, but thought I told you not to go outside. And no, no. Trying your best to bring the water to your eyes. Stop her from whooping your behind. I wish those days could come back once more. But did those days ever have to go? I wish those days could come back once more. But did those days ever have to go? So I love them so. Train yours for candy after church is through. Smoke your cigarettes and write something nasty on the wall. You nasty boy. Teacher sends you to the principal's office down the hall. Hey. You grow up and learn that kind of thing, right? But why you were doing it, hit your belly. Come back once more. What did those days ever?
dessa fantastiska musiker. Håll i applåden. Mår ni fortfarande bra? Tänk vad tråkigt om någon hade sagt nej. Gud vad jobbigt. Det är jättefarligt att ställa en sån fråga. Jag ska gärna sluta med det. Gud, det kan ju bli jättetokigt. Hörrni, det finns som sagt, när man jobbar som artist, det finns ju så fantastiskt många bra låtar. Och när någon ställer frågan, vilken är din absoluta favoritlåt? Det kan man inte svara på. Om du frågar mig om choklad, då kan jag säga, det är jätteenkelt. Det fattar sig inte. Jätteenkelt. Husenkelt. Ni vet om silverpapper. Ni vet. Ja. Men favoritlåt. Det finns ju så många, många fantastiska låtar som berör på olika sätt. Det här är en av mina absolut favoritlåtar som jag tänkte avsluta kvällen med. Och tusen tack, Kenneth. Tusen tack för att jag fick komma hit. Tack till er för att ni är här ikväll. Viktigt, mycket viktigt. Och tack snälla, underbara bandet och fantastiska kör. Tusen tack. A secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lick. The baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah, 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 it's a call and it's a rock and roll.
Ni är helt fantastiska. Tusen tack. Och jag vill alltid sjunga i Växjö. Jag vill alltid sjunga i Växjö. Från hela mitt hjärta. Tusen tack. Tack för att ni är här. Tack för att ni är här. Håll i applåden. Tack. Jag ska göra som Bisse sa, jag ska ta på mig kepsen, för det är ingen som känner igen mig utan keps. Okej, Bisse. Hörrni, en sån här kväll så kräver ju lite eftertanke. Vi har inte bara roligt. Det finns ju tråkiga saker utanför våra väggar. Och jag vill bara säga några saker som det handlar om. Vi upplever nu en av världens värsta katastrofer, och där vi i Sverige är väldigt inblandade. Det kommer väldigt många flyktingbarn, ensamkommande och med familjer till Sverige. Förra veckan kom det över 9600 personer till Malmö, varav 1862 ensamkommande barn. Det kommer alltså varje vecka till vårt land. Och vi har en skyldighet, en medmänsklig skyldighet, att hjälpa de här människorna. För de flyr ifrån någonting som ingen av oss vill uppleva. Främlingsfientliga och rasistiska krafter jobbar där ute. Det vet jag. Jag vet att de finns där. Men det enda man kan göra är ju att göra positiva saker som motverkar det hela. Och den här konserten är en sån sak som motverkar det hela. Vi kan hjälpas åt, och alla ni som är här har hjälpt till och bidrar. Och jag är otroligt tacksam för att ni är här. Men det finns ju... Alltså när jag vaknade idag på morgonen, så måste jag säga, jag vaknade väldigt tidigt och så tänkte jag, vad fan har jag hittat på? Jag har lockat så mycket folk till den här stan och till Växjö teater. Alltså, så, vad kommer att hända alltså? Men, vad säger ni? Visst blir man imponerad av dem här? Jag skulle vilja ha alla artister upp på scen idag. Nu är det så att man får publikens ovationer. Man får en ros och man får en chokladkartong som tack för det fantastiska jobb man har gjort. Och det, ni ser här, fattar ni hur många kompisar jag har? Visst är det grymt? De förtjänar alla applåder. Och mer där till. Fellas, seek heavenly mystery, no mercy was shown in this place.
Den funkar jättebra. Han springer febrilt runt här och delar ut rosor. Men det är ju så att jag tycker vi ska ge Kenneth och Jocke en extra stor varm applåd, för det är de som ligger bakom allt detta och har fått detta att gå ihop ikväll. Så Kenneth, till er båda kan komma fram. Du är så blygsam. Han är inte så här blyg på rep. Det är så otroligt många människor som man måste tacka en sån här kväll. Jag hatar att glömma folk alltså. Men det finns några som är otroligt viktiga för att det ska gå att genomföra en sån här konsert. Frippe och dina mannar, Ludde, Joppe, allt vad de heter. Fantastiska killar, det ska ni veta. Och sen vill jag rikta stort tack till min vapendragare Jocke. En fantastisk kille ska ni heta. Stort hjärta. Men det finns en till. Han heter Hans Henriksson som har varit konferensierare ikväll. Hans, vad är du? Och sen Britta, hon har varit min högra hand här ikväll också. Var är du, Britta? Ja, jag kan inte räkna upp namnen på alla de här, men jag skulle vilja. Tack så hemskt mycket allihopa. Tack.